Presskonferensen och om vi börjar med våra gäster idag. Jag tittar här på statistiken, 32 avslut. Hur upplevde du matchen på bänken? Ja, men det så det som det stämmer där. Om man säger så alltså att början vi kom inte hit att vi ska kanske ha det 3 poäng, utan det viktigaste till oss var detta att vi försöker hålla på våra försvarsspel och tajt. Jag tycker att jag är väldigt nöjd på första halvleken. Vi håller ganska tajt våra försvarsspel och oavsett att den kommer på avslut, men då vi släppte bara en mål så att jag är väldigt nöjd där. Men sen andra halvleken vi orkar inte stå emot den Malmö, utan då släppte vi mål. Alltså, visst de hade mycket avslut, men första halvleken är väldigt nöjd. Sen att anfallsspelet, vi hade några chanser, men vi är lite för bråttom att göra det avgörande passningen. Har vi lite tålamod de lägena, men samtidigt några spelare kanske har lite för stor respekt på just Malmö. Men nummer 1 till oss var det i försvarsspelet. Annika, som gammal Malmö-spelare, hur känns det att komma tillbaka hit? Ja, som jag sa förra året också, det är alltid kul att komma hit, men det är alltid jättesvårt att spela mot Malmö. Malmö hemma, det är svårt. Tycker jag, och ja, de är tydligen lite bättre då. Vad är det som gör att det är svårt att spela i Malmö? Ja, det är ganska lång resa hit och det tar ganska mycket energi. Och Malmö är ju bra lag och jätteduktiga på hemmaplan, så det är ganska svårt. Man ska inte ställa frågan, men jag måste göra det. Ni har 3 poäng. Hur ser du på möjligheterna att vi ska kunna klara kvar? Jag ser möjligheterna. Alltså skulle inte stå och sitta här. Men som jag sa, det är en gång till. Alltså det är inte ganska Malmö och Tyresö som vi ska gå ut och vinna matchen. Men som jag sa, det är alltså att våran första målet som vi hade släppt ganska mycket mål, alltså att vi försöker hålla våra försvarsspel. Jag ser ändå fortfarande, jag tittar inte bakåt om vi har gjort, utan vad vi kan göra framåt, alltså att sköta i sådana försvarsspel som vi gör på i första halvleken, tajt försvarsspel, då tror jag att vi kommer få mera poäng. Det får vi se där efter säsongen hur långt det räcker. Men vi måste ha, när vi får bollen, vi måste ha också tålamod att hålla bollen. Alltså som jag sa, att vi var lite, hur ska jag säga, för tidigt slå den avgörande passningen. Alltså jag tycker att vi hade kunnat hålla lite längre på den, alltså vissa lägen. Har ni fler spelare på väg in i Ja, vi har 2 spelare som är på vägen, men vi har, som alla vet, vi har ganska många skador. Alltså de som är skadelägen där är eventuellt Erika Nilsson som är på väg tillbaka, men det är långt ifrån att svara på en månad. Jonna Wistrand blir spelklar imorgon och synd att inte kunde vara med idag. Och sen har vi en nigerianska mittbacken. Med Holmans rätt så hoppar vi över dig, Jonas. Och direkt till planets bästa spelare. Går det bra? Hur kändes det? Vad är det man så fråga? Hur känns det? Bra. Det var kul att få 90 minuter. De första 90 minuter så det var skönt. Tycker du att lyftet i EM, handlade det bara om att psykologiskt att du kommer till form, alltså att du fick spela där och självförtroendet och allting? Eller? Det var kanske lite där miljöombyte för att göra något annat liksom. Månaden med landslaget och EM, då är det ganska motivationshöjande, så kanske det gav mig en boost. Vi kan väl avslöja nu att veckan innan VM så var vi på väg till Seattle. Det kan vi väl berätta nu, men vi valde att tacka nej. Och för vi trodde du skulle komma med i vi gjorde det. Så det var ett bra beslut att tacka nej till Seattle. Okej, Jonas, du är lite yngre så du kommer in nu då. Ja, ska man säga? Vad ska man säga? Jag är partisk så det är lite svårt att kanske neutrala. Men
Vad säger man? 32 i avslut och 4 mål. I stort så är vi nöjda. Det är klart att det kan vara lite effektivare sett till chanserna som vi skapar. Första halvlek så tycker jag att vi tar lite för mycket touch på bollen och lite långsamt. Andra halvlek och framförallt första 30 minuterna i den så tycker vi spelar mycket snabbare och mer planen klar. Skapar mycket chanser. Stort nöjd. Anja, hur var det att komma, du kan svenska nu. Hur var det att komma tillbaka till jobbet igen? Du har varit där glidit nu i några dagar, vunnit EM och fest i Frankfurt. Tillbaka i det grå vardagen, vill säga, spela fotboll här. Hur kändes det idag? Jo, det kändes bra. Det är mitt hem så ja, det var bra. Vi satt framåt. Okej. Det blir inga mål idag, men du hade några bra framspelningar från Sjöman. Ja, hon är jätteduktig på passningar så det visste jag också. Ja. Vad var det som fattades idag? Skillnaden i EM-finalen där du avgjorde. Vad var det som fattades idag? Du var så mycket från idag kanske. Du avgjorde EM-finalen. Vad kände du själv idag? Var det tajmingen eller? Nej, lite otur kanske. Okej. Tillbaka där Jonas. Det är ju så att vi har en del spelare på skadelistan. Förhoppningsvis några är friska till lördag. Till skillnad på din kollega där så har du ett angeläget problem. Det vill säga att det kan vara ett överskott av spelare på lördag mot Tyresö borta. Hur hanterar du det? Jag hoppas att vi alltid har ett överskott av spelare. Så blir det tufft om vi ska åka ut med 11. Vi hanterar det som vanligt. Vi tar ut det laget som vi tror är bäst för dagen. Och det var bra insatser idag från många fötter och det är positivt i dessa konkurrenser. Okej. Ja, jag har inte mer. Välkomna fram och ställ frågan. Tack så mycket.